Tjena och välkomna till Gustavs videoblogg! Det här är ju fel kamera. Olle! Vad gör du? Ja, vänta, vi byter där. Sådär. Nej. Nu så. Tjena och välkomna till Rackartygarnas videoblogg. Det där var Gurra, han har en fet videoblogg också. Idag är jag uppe i Säfsen här med ett gäng sköna grabbar. Och vi tänkte ut och göra så kallad spontan street. Alltså vi ska åka runt i vår bil och vi ska inte bygga feta kickar och sånt som de gör på riktiga street snowboardfilmer. Vi ska bara, se vi någonting, sten, trappa, rail, vad som helst. Då ska vi bara hoppa ut och så ska vi köra det. Det kommer bli grymt kul. Nu kör vi! Jag hittar något. Nej, jag hittar inget. Jag har ju min piratkikare här. Tanken med hela den här trippen från början, det var ju att Gurra hade dåligt batteri på sin bil. Ja. Så vi egentligen åker vi runt och laddar upp hans bilbatteri. Men för att göra det lite roligare än att bara ladda upp batteriet så spontan shreddar vi. Exakt. Jag fick det också. Stå här och så raila på den ner. Ja, det är ju perfa. Ja, men titta. Sådär, ja, exakt. Ett, två, 23. Ja, vad är tanken här, Rolle? Jag ska spontant shredda ner här. Ja. Oj! Spontant, Olle! Jävligt spontant. Det var ju helt galet spontant det där, alltså. Första spontant shredden. Bra kört. Nu kör vi mot Ludvika. Nu har vi hittat en ishockeyrink här. Det här är ju svinfett. Jag vet bara inte riktigt. Åh, vänta! Ja! Kolla! Kolla här! Kolla här! Okej. Nu är det spontant på grej. Vi öppnar upp den här porten, tar fart med bilen, så glider in på ishockeyrinken. Jag är ganska spontan i det här. Vi stänger ena dörren. Okej. Okay. Och så kommer han med lite fart. Ja. Och så bonkar man dörren och så bara tusen snurrar. Ja, tusen snurrar. Det är skitbra. Ja, men det här blir bra. Då börjar jag köra bil då. Ja, nu blir det första urban featuren med fart med bil. Hur känns det, Olle? Jag är taggad. Bra! Wow. Det här blir ju fett! Nu ska vi lägga en spontan rail här. Hoppa! Spontant! Snyggt! Wrap it up! Ja, nu har vi varit här. Nu har vi varit här i... Fan, det är 10 minuter, nu åker vi. Ja, vi är redan tröttnat. Ja. 1, 2, 3. Spontan shred! Vet du vad det där blev? En spontan photoshoot. Ja, jag tyckte det också. Väldigt spontan photoshoot. Härligt, nu har vi kört 2 stycken spots. Jävligt spontant. Och nu börjar vi röra oss in mot Ludvika och se om vi kan hitta någonting mer där. Vi har lite tankar om ner mot vattnet och se om det kan bli några snygga shots. Och kanske vid tågstationen. Spontan spot nummer 3. Vad har du för tanke, vad har du för idé här, Olle? Handbrag under den där pinnen. Sista räcket. Ska jag köra? Fan vad fett. Vi hittar en DFD här liksom. Jag säger bara, klarar jag här så kommer det bli århundrade spontan. Ja. Kan man göra en backflip där borta? Blåsa. Nu kör vi ett försök. Du får nog köra upp en ränna här. Ja, då kör vi! Surfer! Så fort där. Nej, du får nästan gå upp igen. What? Spontant.
Spontan slide. Det var riktigt spontant där alltså. Jag skulle vilja säga svårighetsgrad 8. Om inte 8. Och spontant också en 8. 16 poängare. Och nu ska Gurra sätta sin första spontan backflip för år. Det ska bli jättekul. Det känns roligt att det blir så lite spontant också. Jag förstår inte det här med folk som säger att det är så mycket att planera när man ska göra urban filmer. Totally flippable. Det var ju buggis. Det var elevas. Men det var ju underflip. Ja, förlåt. Vi sa att det inte gildes precis. Det går mycket snabbare att göra. Kul att du om vi får lite mer speed bara så. Kul att du stannade där. Du bara, ja, underflip, du står still. Oh! Spontant! Jävla spontant! Han är så jävla spontan, Gurra. Alltså. Jag vet inte hur han får till det. Bara kulle, backflip, kör. Ja, nu har vi varit här cirka 10-15 minuter. Allt är gammalt. Måste röra oss vidare. Gurra rodda skidor. Och ska spontant shredda här på bordet. Det är den enda anledningen man får preppa ett spot. Det är tiden emellan det tar för personen att fixa utrustning till att han tar sig ner till spottet. Nolle, vad är det som är viktigast med spontanidrott? Att det ska vara väldigt sketchy och oj, det ska gå väldigt fort där. Nej, fort. Hör du, hoppa in i bilen. Nästa spot, nu är vi färdig. Nu kör vi. Det här är gammalt. Vad är tanken här? Ja, ta fart uppe från backen här. Ja. Komma ner här. Snedkicka. Ja. Upp på elskåpet. Okej. Okay. Och fucka ur. Det är ju motsatsen till spontan. Det är spontan och fram. Jobba hårdare, Olle. Tänk mer spontant. Ja, där. Så, nu kör vi. Ja. Yeah! Wow, spontant. Ja. Alltså nu när jag fjongar till den lite, då tänker jag rent spontant om man skulle kunna kasta lite så som du gjorde. Ja. Oh! Boom! Spontan! Vad glad jag blev! Bonk! Åh, oh, Stisi! Gurra taggar. Jag har sett i en video med Olle att det är väldigt viktigt att värma upp innan man håller på med det. Jag har aldrig hört talas om. Oj, ja! Men det är ju plastkedja så det... Ja, det är bara med buntband. Åh! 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 Magic light! Jävlar, spontant alltså! Vilken spontan lampa! Sådär, nu har solen gått ner och vi har mördat våran sista upplysta rail. Så jag känner att det får vara slutet av vårt spontan shred idag. Ja, men det tycker jag nästan jag också faktiskt. En spontanfika kanske? Ja. Spontanfika? Ja! Men nu har jag sagt så